Hoppsan. Efter TV4 Sports avslöjande igår om att den före detta Landskronaspelaren Liridon Leci fortsätter att erbjuda matchfixning i Sverige rasar nu det albanska fotbollsförbundet. Skälet är att Leci berättade inför dold kamera att han samarbetar med förbundet. Ordföranden i det albanska fotbollförbundet Armand Duka är förbannad och menar att anklagelserna är falska, grundlösa och kränkande. Liridon Leci påstod i TV4 Sports avslöjande att han utöver kontakter i Sverige även har hjälp av människor i det albanska fotbollförbundet. Människor i Albanien är ett stort stöd för mig. Jag fick albanskt pass bara för att jag gör det här jobbet. Armand Duka gav mig det. Dessutom har inslaget blossat upp som en stor nyhet i Kosovo där Leci är född och numera bor och spelar. Deras förbund har varit i kontakt med honom och krävt svar. Föga förvånande nekar han till all inblandning. På fotbollskanalen.se kan ni läsa allt om vad albansk press skriver om Leci-avslöjandet. Och där hittar ni också klippet där Leci erbjuder matchfixning. Här i Sverige är nu tanken att klubbar ska utbildas i frågor kring matchfixning. Främst i de lägre divisionerna där matcher inte är lika övervakade. Och Svenska Spel öppnar även för att ta bort spel på division 2-matcher. Frågan är fortfarande under övervägande. Det är fortfarande en diskussion som vi har. Säsongen har inte satt igång än. Men vi har sagt att avsikten är att fortsatt erbjuda spel på division 2. Men det förutsätter att vi kommer vara restriktiva. Kanske inte erbjuda på alla matcher. Och också att det sker ett antal utbildnings- och informationsinsatser riktade mot den divisionen också. Hos andra bolag har du möjlighet att spela så lågt ner i seriesystemet som division 4. Därför blir utbildning och större kännedom om problemet en viktig faktor. Fotbollförbundet ska därför tillsammans med Svenska Spel ut i landet och utbilda klubbarna. Och det handlar ju om att framförallt gå igenom allt från tävlingsbestämmelser till vad matchfixing handlar om egentligen. Hur det kan yttra sig, vad man ska göra om man blir kontaktad, om man kanske ser andra som är i samspråk med personer eller om man får höra misstankar eller rykten om det, hur man ska agera, vad man ska vända sig.